Ja, jag börjar. Jag får hälsa alla, alltså alla lyssnare hjärtligt välkomna på denna, detta lilla samtal som jag och Per Bäckman, NO-lärare Bergaskolan, och Bastian Andersson, också NO-lärare Bergaskolan, ska försöka avverka lite om elektricitet. Ja, vi har väl satt temat för detta samtal till elektricitet. Kanske vi ska förtydliga vad syftet med vårt samtal är. Precis, det är vi tänkt att vi ska beta av många ämnesområden framöver och att det ska kunna ligga som ett komplement till undervisningen som man kan lyssna på innan ett avsnitt, under ett avsnitt eller efter ett avsnitt som lite repetition. Jag tycker det låter väldigt bra och vi hoppas ju att så många som möjligt ska kunna ta till sig det och använda det på bästa möjliga sätt. Precis. Det kommer ju nog inte kunna ge en heltäckande bild av ett ämnesområde, ett sånt här radioprogram eller vad man ska kalla det, men man kan få lite helhetskänsla och förhoppningsvis en hel del ingångar till bra frågeställningar och så. Men det givetvis krävs det att man har undervisningen i ryggen så att säga. Tittar vi på syftena i vår kursplan så kanske vi kan täcka in två utav våra tre syften. Det vill säga både begrepp och modeller och resonera kring samhällsfrågor och använda de här begreppen och modellerna för att förklara olika samhällsfrågor eller diskutera kring samhällsfrågor. Men det laborativa momentet, det kommer man ju inte kunna täcka in rimligtvis. Men vi får väl kanske ha någon ingång här när vi pratar om elektricitet, och för att vi ska kunna göra detta så har vi använt oss av elektricitet. Vi har både mikrofoner och datorer och inspelningsprogram, och sen ska ju någon lyssna på det i kanske en mobiltelefon med hjälp av ett par högtalare. Så att hela inspelningen är väl egentligen en bra ingång till innehållet i det här samtalet. Just det. Och man bör ju alltså som elev någon gång fundera lite på elektriciteten som omger en i samhället och i hemmet. Och kanske också att fundera lite på bakåt. Har det alltid sett ut så här? Eller hur såg det ut förr i tiden? Hur mycket hade man, hur mycket elektricitet hade man då? Liksom, om man går tillbaka 50 år eller 100 år? Eller hur såg det ut ännu längre tillbaka i tiden? Det är väl någonting som ska göra elever nyfikna. Att faktiskt se sig omkring och beskriva sin värld. För att man kan väl rätt enkelt säga att vårt samhälle hade inte fungerat alls om vi nu hade kapat vår elförsörjning. Så kan man väl spekulera lite i vad som skulle hända. Det hade varit rätt svårt att ta reda på när bussar går. Det hade varit rätt svårt att ta reda på när tågen går. Och när batterierna tar slut så är det rätt svårt att kommunicera med varandra. Precis. Bara det vanligaste, jag menar, är man 12 år och funderar på vad som händer i köket eller i hemmet. Ja, vi hade inte kunnat laga någon mat. Många av er har säkert upplevt ett strömavbrott någon gång i sitt liv. Och det är en rätt bra, får man en rätt bra känsla för hur det kan vara. Det blir mörkt och efter ett tag kan det också bli kallt i huset. Man får tända upp lite levande ljus. Kylskåpet fungerar inte. Så mamma och pappa kanske börjar bli lite stressade över att maten går förlorad och så vidare. Kort sagt, vårt samhälle hade nu kollapsat utan elektricitet. Och då får man ju, om man sammanfattar det, vi är helt och hållet beroende av energiformen elektricitet. Just det. Och på gott och ont, för det är ju ändå varför den energiformen är så bra. Varför har vi gjort oss så beroende? Skulle det vara någon elak diktator någonstans som skulle vilja slå ut ett samhälle, så är det ju rätt lätt. Bomba kraftverken och bomba alla de här elcentralerna som distribueras och fördelar ut elen. Ja, då har vi stängt av det. Ja. Ja, vad är det som är så lockande med elektricitet? Ja, det är en väldigt bra
energiform i det att man kan omvandla den till andra saker på ett enkelt sätt. Elektricitet är lätt att göra om till andra energiformer, kan man säga. Ja, och det får vi nog förtydliga, att andra energiformer är då ljus och värme och rörelse. Precis. Till exempel. Och att omvandla det till ljus, det gör vi i våra lampor. Omvandla det till rörelse, gör vi i våra elektriska maskiner. Omvandla det till ljud, gör vi i våra högtalare. Mm. Omvandla det till värme gör man faktiskt ibland också bara för att få varmt inomhus. Precis, i ett vanligt elelement. Ja, eller brödrosten eller för den. Ja. Man kan ju säga så att man kan köra en dator på elektricitet, men det är svårt att köra en dator på lite vedpinnar. Absolut. Därför är det en jättebra form av energi. Just det. Och därför har vi som sagt byggt upp mycket kring den också. Så då har vi lite motiverat elektricitetens plats i svensk skola eller i läroplanen. Det är något som man bör känna till, va? Men hur ska man då attackera detta ämne? Det är ju jättemånga olika förgreningar inom elektriciteten, och vi kommer absolut inte att kunna beta av hela det området för all framtid nu i sexan, som vi tänker oss att det här programmet kanske ska rikta sig till, utan el-lärare kommer ju tillbaka i årskurs 7 eller 8 eller 9, och det kan komma tillbaka på gymnasiet och så. Man blir liksom inte färdig med det för att man har dratt igenom en kurs, så att säga. Men vi ska försöka lägga lite grundbegrepp på plats här nu i sexan. Jag tycker det låter alldeles utmärkt, och jag tycker faktiskt att vi ska börja vid de gamla grekerna som vi inom NO-världen ofta gör. Just det. De var ju visserligen lite speciella, för att de satt ju ofta under ett olivträd och tänkte. Och så tog de säkert ett glas vin, för det hade de upptäckt att man kunde brygga vin. Men de gjorde ju aldrig några undersökningar själva, utan de satt bara och tänkte. Man kanske får kalla dem mer naturfilosofer än faktiska vetenskapsmän, så som vi idag definierar vetenskapsmän. Då får vi nog förtydliga filosof. Filosof kan man väl enkelt översätta med en tänkare. Ja, just det. De tänkte helt enkelt mycket. Men de kom ändå fram till väldigt mycket bra tankar. Absolut. Så att hatten av till de gamla grekerna. Nåväl, hur kommer elektriciteten in i det? Jo, någon grek har vid något tillfälle upptäckt, de har ju också iakttat vissa saker i sin omgivning, att bärnsten har förmåga. Om man gnuggar bärnsten så kan man få den stenen att dra till sig andra föremål. Inte tunga föremål, men kanske lite damm och lite fjädrar och lite lättare saker kan dras till en bärnsten om man gnuggar den. Och det var ju en upptäckt, så att säga, som de kanske inte fullt ut kunde förklara, men de var ju ändå fascinerade över den. Detta skulle man kunna tänka sig att det har gått till slumpmässigt. Ja. En gammal grek, han har haft en bärnsten i sin ullkofta som har legat i fickan. Därav så har den här bärnstenen gnidits mot ullen i fickan. Och sen har han tagit upp den och upptäckt att det har fastnat dammkorn och fjädrar på det. Och så har han tyckt, wow! Just det. Och det som han har upptäckt, så är det vi idag kallar för statisk elektricitet. Eller det är det som är själva fenomenet. Eller gnidningselektricitet, som det ibland beskrivs. Och det uppstår när man gnider någonting mot något annat. Egentligen alltid. Vissa ämnen har lättare för att laddas upp då på något sätt när de gnids än andra. Och bärnsten, jag vet inte, men den här bärnstenen lyckades i alla fall laddas upp på något vis. Absolut, de måste ju ha, om man nu som iakttagare, och en iakttagare som vill förstå sin omvärld, så hade man ju blivit rätt förvånad. För att det är ju inte så att saker och ting dras till andra utan förklaring. Och man kan ju också förstå att de inte klarade av att hitta någon förklaring, för att förklaringen till det, om vi ska vara helt ärliga, så tankarna bakom den, det är ju först, ja, minst 3000 år senare som förklaringen till det. Men om vi kan väl gå framåt i historien, från, om vi tänker att det är den första beviset på att man har upptäckt fenomenet statisk elektricitet. Ja. Sen gick det ju 1000 år. Ja. Och sen så kom ju
vi pratar om medeltid, mörka tiden i Europa i alla fall. Ja, det stod ganska stilla där på många plan under rätt lång tid. Alltså. Varför stod det stilla på medeltiden? Ja, det är väl, nu är vi ju lite inne på samhällsvetenskap här, men vi har kyrkan som en maktfaktor som kanske la lite locket på det fria forskandet och tänkandet. Det var mycket kyrka som dikterade vad man skulle lära och läsa och vem som skulle göra det och sådär. Så det tror jag är en faktor. Och sen så var det kanske lite knapra tider också med svåra sjukdomar, pest och liknande och stora krig. Och det kanske helt enkelt inte var optimala förutsättningar för forskning och utveckling av kunskap så att säga. Man var helt enkelt ganska vidskeplig. Plus att någon annan bestämde vad man skulle tycka och tänka och göra. Just det. Och sen så en största tid så var det ju faktiskt, jag måste se till så att jag får mat. Precis. Och så måste jag undvika att bli ihjälslagen, för det händer ju ofta. Ja. Men efter medeltiden så lossnar det sen igen och då kommer det nya upptäckter inom elektricitetsfältet. Och vi är tillbaka nu på den här statiska elektriciteten. Det är nämligen på 1600-talet så börjar personer att upptäcka samma sak igen då som de gamla grekerna, fast kanske lite mer utvecklat. Vi har en historiskt intressant person, Otto von Guericke, som gör en... Svårt att uttala hans efternamn. Mycket. Som gör en maskin som faktiskt bygger på den här principen att den gnuggar saker mot varandra och laddar upp saker på något sätt. Han kan ju inte heller riktigt förklara fullt ut vad det är som händer, men han kan skapa en laddning på en kula och till och med så stark så att den liksom, när man rör vid den där kulan så får man en liten blixt och smälla till i fingret. Och det har ju många av er elever säkert upplevt i vardagen också, att det ibland kan knastra till ordentligt när man drar en tröja över nytvättat hår eller man, ja, i vilka andra sammanhang, en bildörr kanske man tar och man får en stöt. Klassiskt för elever i vår ålder, många har hoppat på en studsmatta, då blir man elektriskt uppladdad, för studsar man där så gnids man mot studsmattans så här gummiplan. Och då blir man laddad. Och en rolig lek är ju att man sätter fingret nära en polares kind och så säger det, eller man, det blir en litet knast och en liten blixt och så gör det till och med lite ont på den som man har utsatt för den där lilla stöten. Man har alltså blivit uppladdad. Och förklaringen visste ju inte den här Otto. Nej. Men han hade en liten maskin som kunde skapa sån överladdning. Ja, varför är han historiskt intressant? Det glömde vi. Han dyker upp i andra sammanhang också nämligen. Kanske i ett annat avsnitt när vi pratar om tryck. Så får vi prata om Otto, för han var någon form av borgmästare i någon stad i Tyskland. Ja, jag tror Magdeburg, och då har man Magdeburgska halvklot som vi kommer att återkomma till. Vi lämnar dem där. Vi får ha det som en cliffhanger, till ett annat avsnitt så att vi kan reda ut de Magdeburgska kloten. Åter till då den statiska elektriciteten. Vad är det som händer? Jo, man gnider någonting mot något annat och man kan ladda upp föremål och man kan liksom sen urladda dem igen, och det är då man får den här lilla stöten. Vad är det som flyttas? Vad är det som laddas upp och hur funkar det? Mm. Men förklaringen till det är ju egentligen först när man har upptäckt att allting runt omkring oss är uppbyggt av atomer. Och att en atom är uppbyggd av en atomkärna som är positivt laddad av protoner. Och runt den här atomkärnan så finns det negativa elektroner. När man har upptäckt att världens materia är uppbyggd av atomer så kan man ge förklaring till den här statiska elektriciteten, den här gnidningselektriciteten. Det vill säga att man gnider helt enkelt av de yttersta elektronerna på en atom. Just det. Och de elektronerna kan då alltså fastna på ett föremål. De flesta har gnidit en ballong. Den blir då negativt laddad. För man gnider den mot håret och så gnider man av elektroner från håret som fastnar på ballongen. Och då finns det alltså ett överskott. Fler elektroner på ballongen än någon annanstans. Och har man då ett ställe där det finns underskott, alltså för lite sådana här som håret, då dras nämligen elektroner och protoner, alltså de positiva laddningarna, mot varandra. Ja.
Och elektron på grekiska heter bärnsten. Ah, då har vi knutit ihop det till, det till greken som fick en bärnsten-gniden. Så där har vi den kopplingen. Det är ju ett intressant fenomen också i naturen att den tycks sträva efter att jämna ut skillnader. Som nu säger vi att om vi laddar upp en sak med ett överskott på elektroner och vi har ett underskott på något annat ställe så kommer de vilja dra sig mot varandra. Och varför vill de det? Jo, det är ju på något sätt för att de vill utjämna skillnaderna. Och det kommer igen på många ställen i naturen. Om man har vattenytor, alltså två bägare med vatten av olika höjd och man förbinder dem så kommer vattenytorna sträva efter att jämna ut sig. Om man sprider en gas, säg en fis, i ett rum så kommer den att sträva efter att jämna ut sig över rummet. Det brukar jag använda som exempel just på diffusion ja. Alltså att allting sprider sig, släpp en fis i hörnan av rummet så kommer de här fismolekylerna att sprida sig. Precis, om man droppar en droppe karamellfärg eller saft i en bägare med vatten så kommer den efter en tid ha spritt sig i hela bägaren. Det är naturliga fenomen att det mesta strävar efter att jämna ut skillnader, koncentrationsskillnader eller i det här fallet elektriska laddningar liksom. Ja. Men om vi nu ska förenkla det väldigt, väldigt mycket. Och då har vi pratat om att allting strävar efter utjämning. Så kan vi egentligen säga att två stycken positiva laddningar, de dras ifrån varandra. Två stycken negativa laddningar, de dras också ifrån varandra. Men har vi olika laddningar, så vi har en positiv laddning och en negativ, så dras de mot varandra. Precis. Och det är den här utjämningen. Men svårare än så är det egentligen inte. Och där kan vi förklara varför du hoppar på en studsmatta, du laddas upp med för många minus och sen så kan du skjuta iväg de här minus på någon som inte har så många minus. Just det. Och då har vi ju den här lilla blixten, det är ju egentligen samma blixt som åskan, fenomenet åska. Ja, precis, där har man ju då jättestora luftmassor som gnids mot varandra och då får man ju enorma skillnader mellan plus- och minusladdningar. Alltså mycket kraftigare än vad man kan få som människa då genom att hoppa på en studsmatta eller så. Och då får man ju också enorma urladdningar när sen de här skillnaderna vill jämna ut sig. Och det är det vi ser som blixt och hör som åska. Där finns ju en intressant historia om han som forskade eller undersökte åskan. Han som skickade upp en drake och i snöret så hängde han en nyckel. Just det. Ja, och sen så skickade han upp det i ett åskväder. Och sen så lät han då blixten slå ner i den här draken och sen så blixtrar det väl till i nyckeln kan jag tänka mig. Ja, det är Franklin, ett livsfarligt experiment. Men, pröva inte detta hemma. Pröva inte hemma, men tydligen så överlevde alla åskådare och han och det har blivit det är väl, känt. Det är väl ett under i sig. Man kan säga att det var en första åskledare som han hade konstruerat. Nu för tiden utnyttjar man ju lite den principen när man på hus sätter en så kallad åskledare. Det är en metallledning som går från den högsta punkten och ner i marken som man just vill leda blixten genom om nu blixten skulle välja att slå ner i ens hus. Allt det här är ju väldigt spännande och väldigt intressant med statisk elektricitet för vi känner igen det och människan har iakttagit det i tusentals år har vi ju faktiskt kommit fram till. Men det ligger ju rätt långt ifrån vår typ av elektricitet när vi stoppar in två hål i väggen, en kontakt med två hål i väggen eller för den delen att vi stoppar ett batteri i en ficklampa och så får vi en lampa att lysa. Och dit måste vi dra det lite till verkligheten. Ja, man kan säga att den typen av ström är ju mer konstant eller flyter under en längre tid i alla fall. Den typen som vi har pratat om nu i början är ju mer en kort urladdning som sker liksom väldigt fort. Men den strömmen som man får från ett batteri eller från väguttaget kan ju vara mer varaktig. Men det måste också vara det för annars så kan du ju inte få någonting att funka. Nej, precis. Det bygger ju även det på en laddningsskillnad från början. Alltså i ett batteri behöver du precis som i åskmoln eller någonting annat en skillnad på plus- och minusladdning. Alltså ett överskott av elektroner i en del av batteriet och ett underskott av elektroner i den andra delen. Och viljan att jämna ut de här skillnaderna är det som på något sätt driver batteriet. Eller vad man ska säga. Eller det som driver elektronerna i någon form av sladd som vi då kan
kanske driva en glödlampa eller en elektrisk motor. Och de här elektronerna som drivs, det är ju, då är vi inne på fysiken, det är ju det vi kallar ström. Ja. Ström som flyter i en ledare är elektroner som flyter i en ledare. Elektroner i rörelse, ja. Ja. Då har vi en ström. Ledare, ja. Det var också ett fint ord. Det är ju en sladd alltså. I princip. Ledare är en sladd. Men... Eller ett ämne som kan leda ström. Ett ämne som kan få den här, de här elektronerna att flytta sig. Men vilka ämnen har vi som leder ström? Ja, metaller. Alla metaller i princip. Bättre eller sämre, men alla metaller leder ström i någon form. Vilka ämnen brukar vi säga inte leder ström då? Gummi kanske? Eller plast? Plast, trä. Porslin. Papper. Ja. Så att, och de kan man då ge ett samlingsnamn isolatorer för att de på något sätt isolerar från den här elektriska strömmen. Och om man tänker en vanlig sladd så har den ju ett plasthölje ytterst. Det är ju för att skydda oss, och plasten är då en isolator. Ja, men det, då har vi ju rätt ut, då har vi rätt ut vad ström är. Att det är elektroner i en sladd som liksom rör sig. Ja. Och de drivs av att det finns en skillnad i laddningar. Precis. Det kan vi också ge ett namn om vi nu ändå håller på. Det kallar man för en spänning. Den där laddningsskillnaden i ett batteri till exempel. Och det kan ju faktiskt många tänka, ja men det står ju på ett batteri. 1,5 V, stort V, och V står för volt, som är då den enheten man mäter spänning i. Och det kan man ju känna igen. Men nu vet man ju lite mer vad en spänning är. Ja. Det finns ju betydligt svårare förklaringar på vad spänning är. Men vi kan nog hålla oss här. Vi håller oss här nu. Vad krävs mer då för att man ska få strömmen att flyta och för att få en glödlampa att lysa till exempel? Ja, vi behöver ju en strömkälla, alltså ett batteri eller ett väguttag där vi har själva spänningen. Men, och vi behöver en ledare som kan leda den. Och sen är det jätteviktigt att strömkretsen är hel eller sluten, som man brukar säga. Alltså det, kan man säga att strömmen måste faktiskt gå runt. Den måste gå från plus till minus. Om man kopplar in en glödlampa och ett batteri, så är det ju många elever som, ja, de använder en sladd och så sätter de den på glödlampan och så inser de att nej, men det här funkar ju inte. Och så tittar de lite noggrannare och sen så får de lampan att lysa och inser att en glödlampa är uppbyggd av en glaskula, och inuti glaskulan så finns det en liten glödtråd. Mm. Men den glödtråden är ju då, vad kan man säga, kopplad. Ena delen av glödtråden är kopplad till skruven, metallskruven så att säga. Och den andra är kopplad till en liten metallplopp i botten av glödlampan. Precis. Så att de är liksom, det är de två uttagen på den. Och de måste båda anslutas. Mm. En till den ena delen av batteriet och en till den andra delen av batteriet. För att strömmen ska kunna gå runt och för att vi ska få en sluten strömkrets. Precis. Och därav så har vi ju, om man tar väguttagen som är den vanligaste strömkällan, där är ju två piggar. Där kommer elektroner in i den ena och ut i den andra. Ja. Skulle vi kunna tänka oss. Ja, kan man tänka sig. Och åter till batteriet. Alltså, vi vill jämna ut den här laddningsskillnaden i batteriet. Att vi har väldigt mycket elektroner i ena änden och saknar i den andra änden. Och för att de ska ha en möjlighet att ta sig så behöver man ju en sluten krets. Man kan liksom inte skicka elektroner ner i en återvändsgränd. Alltså bara skicka dem ut i en sladd. Utan de rör sig först när de har kontakt från minus till plus. Sluten strömkrets. En sluten krets kallas det för. Och det är ett väldigt viktigt begrepp inom el-lära nu på vår nivå här i början. Att man förstår det med sluten strömkrets. Sen är det ju, vi är ju lite märkliga här, vi lärare. För vi pratar om glödlampan och det är faktiskt förbjudet att sälja glödlampor. Vi använder inte den här klassiska glödlampan som har en glödtråd som blir varm och börjar glöda. Men den är ju så pedagogiskt tacksam. Det är den ju, den är ju lätt att förstå. Men vi måste ju prata om den andra typen, alltså lågenergilampor som vi använder för att de använder mycket mindre elektricitet. Och vi vill faktiskt spara på elektricitet. Och anledningen till att de använder mindre elektricitet är ju för att de blir inte allt, de börjar inte glöda på samma sätt. Så att de blir inte så varma så att vi har inte någon energiomvandling i el till värme utan bara energiomvandling från el till ljus. Just det. Och nu när vi pratar om energiomvandlingar, vi måste säga det, även om det kanske är lite för tidigt, men vi ser det ändå. Att den här energin som vi pratar om, som är ett lite märkligt begrepp men som kommer att återkomma i fysiken, ja, oavsett vilket avsnitt vi håller på med,
så finns det en regel som gäller. Att vi kan inte förstöra energi och vi kan inte göra ny energi. Vi kan bara omvandla energi mellan olika former. Och i vår elkrets med glödlampan så är det el till ljus. Och precis, lite värme då som också bildas. Ja, ja, det är en svår tanke med energi. Men man får se det som att den energimängden som finns i universum, den är vad den är liksom. Och vi kan inte förändra den. Utan vi kan bara, som Per sa, omvandla den i olika former. Och då har ju lågenergilampan gjort en bättre omvandling. Eftersom det är ju ljus vi är ute efter med en lampa. Så ja, hade det varit värme, ja, så hade det varit jättebra ju. Absolut, ja, då hade glödlampan varit att föredra. Mm. Fler fördelar med de nya lamporna, de håller ju längre än vad en glödlampa gör till exempel. Där finns ju faktiskt en rolig anekdot om glöd, alltså den klassiska glödlampan med glödtråd. För att de flesta av oss vet att det är Edison som i alla fall har fått berömmelsen över att ha kommit på den. Men det var väl snarare så att de var flera stycken, men han lyckades få patentet på den här glödlampan och därför så blev han berömd. Men ett problem som han hade var att glödtråden brann upp. Och så tänkte han, jag måste hitta ett material där glödtråden inte brinner upp. Och så måste jag hitta ett material som vi kan masstillverka som inte brinner upp. Och till sist så hade man löst den att en glödtråd kunde brinna i kanske 4000 timmar. Men de som tillverkade glödlamporna, de tyckte det var en för bra glödlampa. Hur ska vi kunna sälja den? Ja, men då köper de ju bara en glödlampa. Precis. Och sen så håller den i 4000 timmar. Så man bytte ut glödtråden mot en sämre glödtråd som bara då kunde brinna i 2500 timmar. Ja. Vilket egentligen är ganska märkligt. Men det var ju för att man skulle kunna fortsätta att sälja glödlampor. Precis. Man kan ju prata mer om vi måste prata om glödlampan lite till. Det är ju så som sagt så pedagogiskt tacksam. Varför glöder tråden? Det kan man också fundera över. Vi har elektroner som skickas ut från strömkällan. Vare sig det är ett batteri eller det är från vägguttaget. Och sen rör de sig igenom ledaren, genom sladden. Ganska obehindrat först. Och sen kommer de fram till glödlampan upp i den här glödtråden. Och den är betydligt tunnare och dessutom av en annan metall än den som finns i själva sladden fram till glödlampan. Och då får man tänka sig det som att man har de här elektronerna, de åker på en jättestor, bred, fin väg först och sen så ska alla tvingas igenom en trång och knölig tunnel. Man kan tänka sig en stig, ja, en trång stig och så kommer det miljoners sådana som ska pressas ihop på en trång stig. Och då börjar de ju liksom stöta i varandra och gnida sig mot varandra. Och det blir friktion och det blir varmt och så börjar de glöda. Eller rättare sagt, tråden börjar glöda. Och det är det som händer i glödlampan. Då glöder den här tunna tråden och sen så passerar de ju då lyckligtvis igenom och kommer ut på andra sidan. Och då kommer de ju tillbaka till den större vägen igen, alltså den stora sladden som leder tillbaka till batteriet. Och då är det frid och fröjd igen när de har gått om plats. Det finns ju faktiskt ett fysiknörduttryck för det också. Nu när vi har nämnt ström och spänning så måste vi ju nämna. Ska man uttrycka detta med fysikens lagar så är detta motstånd, det som vi kallar för resistans. Just det. Så att ska man vara helt korrekt så säger man att resistansen den ökar i glödtråden. Ja, det betyder att det är svårare för elektronerna att ta sig igenom helt enkelt. Kanske vi skulle ta lite om olika typer av kopplingar. Alltså för att jag menar, nu har vi pratat om hur man kan koppla för att få någonting att fungera. Mm. Och man kan ju koppla ihop flera lampor så att de fungerar på olika sätt. Och de två kopplingarna som vi kanske tittar på i skola 6 är när man kopplar dem i en rad efter varandra. Så som man gör i kanske julgransbelysningen eller adventsljusstaken. Där man oftast, man drar inte ut kontakten när man har en julgran utan man kanske bara lossar på en glödlampa så slocknar alla. Och det beror då på att då bryter man strömkretsen, ja, då är det ingen sluten strömkrets. Den andra typen av koppling. Det kallas ju för övrigt för en seriekoppling, ja, seriekoppling kanske ska när de ligger i rad så som Per precis beskrev det. Och,
Och den närmare typen av koppling, det är väl egentligen all annan typ av elektrisk koppling som inte är seriekopplad. För man kan ju tänka sig hur det hade sett ut i ett rum om en lampa går sönder, så skulle alla andra slockna. Men så fungerar det ju inte, utan det är ju snarare att en lampa som går sönder, eller lyser de andra. Och då är de kopplade på ett annat sätt, det vill säga varje lampa är liksom på ett sätt separat kopplat till strömkällan, så de är inte beroende av varandra, så att strömkretsen bryts inte för att en lampa går i sönder. Nej, just det. Om man nu kopplar till exempel två lampor efter varandra på rad, alltså i seriekoppling, hur kommer de att lysa då i förhållande till om man bara hade haft en lampa? Kommer man kunna se någon skillnad på det? Det skulle vi inte avslöja här. Det måste man nästan vara med på en lektion för att fatta. Så jag hoppas att det dyker upp på någon lektion. Vi väcker den tanken. Ni kan ju fundera över det. Tror ni det blir någon skillnad i ljusstyrka på sådana lampor? En sak som jag också tycker att vi måste prata om. För el är ju inte alltid så... Den elen vi laborerar med i skolan är ju ofarlig för oss. Vi använder batterier, kanske små lysdioder, kanske små glödlampor. Men el kan ju också vara farlig. Och det är ju någonting som man i livet måste veta. Och de flesta har lärt sig att man inte ska stoppa gaffen i brödrosten. Och man ska inte lägga sig i badkaret och föna håret. Och man ska inte peta i kontakter. Precis. Man ska egentligen, om man byter en säkring, ska man egentligen slå av strömmen. Ja. Och då kan man ju säga att strömmen är lat, skulle man kunna säga. För att den tar gärna den enklaste vägen. Så erbjuds det en lätt väg för strömmen att röra sig, så kommer den att gå dit hen. Så att om vi då har en strömkrets från början som går från väguttaget genom brödrosten och tillbaka in i väggen igen i det andra hålet då. Och det är rätt vad det är, uppenbarar sig en ny väg med en gaffel som har petats ner, som kanske då är enklare, det vill säga att det är ett lägre motstånd. Då tar strömmen den vägen. Mm. Och då är det ju så att då kan ju strömmen bli väldigt hög, så att det blir väldigt, väldigt varmt. Precis. Och då kan det till exempel börja brinna. Men då har vi ju lyckligtvis vårt proppskåp. Det som oftast är dolt i kanske en garderob eller i något köksskåp där våra säkringar sitter. Och funkar allt som det ska, så är det ju en säkring som går sönder och då bryts strömkretsen. Och då slipper vi få huset att brinna ner. Eller kanske att vi får i ström i vår kropp. För det är ju en annan femma. Ja. Och då har vi ju hela badrumssituationen också. Va? Där har man ju vatten involverat. Och vatten är också ett ämne som kan leda ström. Ja, det leder väl hyfsat bra. Ja. Så att är man fuktig och man håller på med elektricitet och det är något fel på det hårtorken, så finns det en risk att man kan få ström i sig. Så det är samma där. Va? Den väljer den lättaste vägen hela tiden. Man kan ju vara glad om man har sitt proppskåp och sina säkringar, men man ska ju inte lita blint på det alla gånger, utan det bästa är att undvika sådana situationer såklart. Ja, varför är el eller ström farlig för oss människor? Det är ju också att många ja, eller framförallt så är det väl hjärtat. Hjärtat drivs ju av en svag elektrisk impuls. Skickar vi ström rakt igenom oss, så kan den elektriska impulsen slås ut och hjärtat kan stanna. Sen skickar vi en väldigt stark ström genom oss, ja, då kokar vi väl inifrån på något sätt. Ja, jag tänker som om man tittar på ett träd där blixten har slått ner, så ser det ju ut som att det har blivit en brännskada, kan man väl säga liksom. Och det bör ju vara samma i en människokropp. Om man skickar en oerhört stark ström genom kroppen, så kommer den... Vi människor har ju använt oss av en otäck modell att ta livet av dödsdömda fångar, alltså elektriska stolen. Och då skickar man en stark ström för att ta livet av någon. Så att det finns ju risker med den. Precis. Jag tänker faktiskt att vi har nog tagit upp de grundläggande begreppen. Och jag tror faktiskt att vi har tagit upp... Nej, en sak har vi lämnat utanför, och det måste vi nämna också, för man bör ju också känna till var någonstans all el som vi använder kommer ifrån. Att den produceras i våra kraftverk, och i Sverige är vi lyckligt lottade för vi har så pass mycket vatten
i forsar eller älvar, så att då kan vi utnyttja vattnets rörelse i så kallade vattenkraftverk. Då är det rörelseenergi som blir elenergi. Just det. Sen har vi ju kärnkraften också. Då. Vi går inte in på kärnreaktionerna, men man utnyttjar att man värmer upp vatten och så kan man sätta fart på grund av att ett tryck ökar, och då kan man få något att snurra. Och en viktig detalj i kraftverken, det är ju generatorn. Generatorn är apparaten eller maskinen som omvandlar rörelse till elektricitet. Det hade ju lever mycket lättare att hänga med på förr i världen, för på en cykel så satt där ju en generator, en dynamo som drevs av hjulet som fick lamporna att lysa, men nu för tiden så har man ju ofta batterilampor på sin cykel. Ja. Men i princip så krävs det alltså en rörelse för, i generatorn, och den kan sen omvandla rörelseenergin till elektrisk energi. Och det finns sådana i alla våra kraftverk i princip, möjligtvis undantaget solceller som ju nu för tiden säljs också, men i alla andra kraftverk så har vi någon typ av rörelse som vi omvandlar till elektricitet. Vindkraftverket som snurrar, det är vatten som du var inne på som driver något hjul, det är kärnkraft som också egentligen kokar vatten och driver något hjul på samma sätt. Alltså anledningen till att vi tar upp det är ju också, för om du slår upp en tidning så slår du ju alltid, vi måste spara energi, vi måste spara på våra resurser. Ja visst, vi har pratat om lågenergilampor. Alla har hört att man ska släcka ljuset och använda så lite energi som möjligt. För vissa av de här sätten att tillverka el är ju mer eller mindre miljövänliga. För man pratar ofta om förnybara energikällor, så som vindkraftverk, alltså vinden som blåser på propellern som snurrar, eller vattenkraft. För vinden, så länge solen finns så kommer ju vinden alltid att blåsa, och så länge solen finns så kommer det också att regna på en högre höjd, och då kommer vattnet att kunna sätta fart på den här turbinen. Så att det är de som vi kallar förnybara. Om vi eldar med till exempel olja och kol så släpper vi ut massa växthusgaser som då är dåligt för miljön. Det är därför man hela tiden pratar om varifrån man får miljövänlig. Precis. Ja, och hållbara. Så det här med kol och olja är också något som kommer att ta slut. Mm. Och därför är den inte förnybar då, för att återknyta till det. Men det är mycket prat om vindkraft tycker jag. Det är många som har åsikter om vindkraft, och de tycker inte det är så fint med de här vindkraftverken, och de är många och så vidare. Men hur mycket är det egentligen som kommer från vindkraften? Ja, i Sverige så är det väldigt liten del. Det rör sig om några procent. Precis. Jag kan inte exakt säga, men det skulle vi väl snabbt kunna googla upp här. Men det är 4-5%. 4-5% av Sveriges elenergi kommer från vindkraftverken. Men jag tror att debatten, alltså att folk bråkar om det, för alla tycker nog det är bra med en förnybar energikälla så länge det inte står i min trädgård. Ja, lite för, att, för att de tycker ju att ja, det är jättebra, men ställ dem inte nära mig. Vilket kanske, om vi ska försöka skapa ett hållbart samhälle, är lite motsägelsefullt. Ja. För det är bra, men inte hos mig. Nej. Men i alla fall, de stora producenterna i Sverige är vattenkraft och kärnkraft. Det är de vi kan säga vi förlitar oss på när vi pratar elförsörjning. Mm. En annan aspekt som vi glömde är ju, vad gör vi med saker, till exempel batterier som vi har förbrukat? Det har ju också, det görs ju reklam på tv hur man återvinner batterier. Förr i världen så minns jag i alla fall tv-reklamen att man stoppade in batteriholk. Mm. Nu för tiden så finns väl de kvar på apotek och så här. Men i ICA-affärer så finns det ju återvinning faktiskt. Både för lågenergilampor, för de innehåller också ibland tungmetaller. Mm. Där man kan återvinna de här. För man vill inte att de ämnena ska komma ut i naturen och samlas, alltså gifter i naturen, så att det kanske stör djurliv och växtliv. Så är det ju med batterier. Många gånger så är det väl tungmetaller som är farliga, som kan finnas i vissa batterier. Men det står ju oftast en liten symbol att man ska inte kasta batterier i soporna. Nej. Ja, tungmetaller är ju ett ord som kommer att återkomma i miljö- och ekologidiskussioner, men det är precis som det låter, tunga metaller. Men de har en förmåga att bita sig fast i organismer och är svåra att göra sig av med, och de är inte så nyttiga. Kan man ställa till lever och njurskador? Ja, därför vill man gärna förhindra spridningen av dem så gott det går. Så. Och batterier innehåller ofta den typen av metaller.
och även vissa lampor och sådär. Så det är därför man är noga med att försöka samla upp dem och inte slänga dem rakt ut i naturen. Ja, jag tycker vi ska runda av det här, men jag vill runda av positivt. För att nu var vi inne på lite på miljöaspekten, att vi ska använda så lite el som möjligt. Men så som jag vill runda av det är att vi har lärt oss att använda elen. Det har ju lett till att vi har en förbannad massa bekvämligheter. Vi har telefoner, tv-apparater, spelare som spelar upp ljud och vi kan surfa. Allt det här är ju en förtjänst egentligen av att vi har elen som energikälla. Mm. Och det är all elektronik bygger ju på att man använder elenergi och den utvecklingen som har skett. Och frågan är egentligen om vi har fått bättre, men vi har kanske fått ett roligare liv. Eller, ja, jag hoppas det. Jag vet inte om tv-spel, ja, för vissa tycker ju det är roligt att spela tv-spel om man bara tänker så. Men vi har ju ändå fått en massa prylar av det. Ja. Som är, ja, både roliga och användbara. Fast många inom sjukvårdssektorn och så här är ju jättebra. Vi har ju lärt oss att använda det på många sätt. Så vi avslutar att elen är bra för oss, men vi ska försöka få fram den på ett miljövänligt sätt. Precis. Vi ska inte knäcka naturen på resan. Nej. Så att säga. Nyckelord som man kanske ska ta med sig. Vi har statisk elektricitet, det var där vi började. Man gnider någonting. Just det. Vi har ström som flyter, som är elektroner i rörelse. Det är den strömmen som vi kanske oftast hänvisar till eller tänker på. Lika laddningar eller olika laddningar dras mot varandra. Just nyckelord. Det. Ja. Vi har spänning, som vi var inne på, i batteriet, som är skillnaden mellan laddningar. Ja. Överskott och underskott av elektroner. Sluten strömkrets. För att någonting ska funka, ja, överhuvudtaget. Precis, annars så flyter inte strömmen. Ledare, det är något som leder ström. Metall vanligtvis. Isolator, ett ämne som inte leder tall. Plast, trä, papper. Ja. Vi har tagit upp hur vi producerar energi. Och generatorn är ju ett nyckelord där som finns i alla kraftverk. Det kommer vi återkomma till hur en generator fungerar. Men nu, för nu så gäller det bara att känna till att det är den Absolut. Som producerar strömmen. Ja, där någonstans. Där någonstans så säger vi tack. Och nu är det så att vi hoppas verkligen att ni kommer att lära er någonting av det här samtalet. Så vi säger väl som vi brukar. Hej hopp, sockertopp!